så där någonting där. Peeing boy. När man talar om trollen, precis. Glöm inte bort att mata fågeln, för då han, den rymmer annars. Den rymmer på en gång. Så mätte du igen, ja. Ja, men det är det som är det sköna, just att det är en annan musik som kommer in där. Du stötte ju på, nu blir det lite spoiler här. Precis utanför så finns det ju den här Midgard Snake, Midgard ormen där. Som simmar omkring i träsket. Du kan besegra den. Om du granglar upp lite level kan du besegra den redan nu. Du kan komma igenom träsket utan chocobox om man vill. Bara sagt. Men det är mycket lättare med en chocobo. Och sen redan nu om man springer ut till på världskartan där det är strand längs med kanten, längs med havet om man säger så, kan du möta andra mobs också om man säger så. Ha för mig. Och har du en enemy skill materia där så ska du kunna få typ någon sån här level 4 death av de strutsarna som du fångar in där. Eller som du möter där som du inte gillar, ha för mig. Ja, det får räcka nu. Midgar Solom, ja precis. Midgar Snake, den kan du faktiskt döda. Den finns ju med i Final Fantasy 15 också, den där stora ormen. Stay. Ja, skönt, då har vi grindat upp lite level så kan vi ju savea här. Så nu är vi on our track. Nej, så det skulle vara smutt här om, även fast det bara står att vi har spelat typ 12,5 timme här. Om jag skulle kunna bli klar med det här spelet imorgon. Frågan är, jag tänker på karaktärsmässigt så det känns ju som att vi brukar plocka en 15 karaktärer per streams. En medicin. Peeing boy. Och så där. Nu har vi 50 000 redan. Men det finns ingen anledning att döda ormen redan nu om man säger så. Det, liksom, det spelar liksom ingen roll. Det fyller liksom egentligen ingen funktion. Du får ingenting speciellt av det om man säger så. Så jag skulle rekommendera att när du får high wind och kan flyga runt och du har haft problem med den här masken att du, eller ormen, så kan du åka dit och få din payback senare. Okej. Okay. Är det du som vi ska ha flower seed för? Eller? Nu. Red flower seed. Blue. And yellow. Good, good. Now I can finish my work here. Thank you so much for the seeds. Jag kan ännu inte gå. There we go. So now I'm a member of your party. Okay, send joins. Du bläddrade bland mina föremål så drog den. Ja, ah, men du ser, det gäller att göra på en gång. Det gäller att göra på en gång. Ska vi se. Vad var det vi fick nu? Sen, ja. It's locked, okej. Okay. Då får vi ta stora entrén då, där dörrarna öppna. Fukien! I was expecting your arrival, Star Master. Star Master? What? Do you know Smutsen? Of course. Master Smutsen is the destiny leader of the 108 stars of heaven and earth. 108 stars? Cleo, this priest is bonkers. Bonkers! Det är inte ett ord man hör ofta. Jag kan ju säga så här.
att när du tar över träsket, då kan du, då kommer du se masken spetsad, pålad, om man säger så. Så det finns, så att det, han har ju redan, för att visa att han redan har tagit den vägen, så har han redan dödat masken, men det simmar en mask där i alla fall, eller orm. Ish. Det ser ut som en så kobraktig orm. Victor, you were born under the star of heavenly loneliness, and Cleo under the star of heavenly fulfillment. You were all born under the signs of the 108 stars, as was I myself. We were all destined to gather together once again on the Master Smutsen sign, the star of heavenly guidance. That's enough babbling, old man. Now listen to me, what I have to say. I already know. You'll come here to find out how to destroy Necklord the Vampire. Correct. Then you know a way? Yes, I do. Please follow me. Fukien joins, okej? Okay? Men vi ska ju hitta Morgan också. An altar. This is the entrance to the cave of the past. What you're looking for is in there. If you knew we were coming, why didn't you make preparations? Master Smutsen much awaits you in the cave. You must be ready to accept it all. Please go in and be sure to watch yourself. Vi ska inte gå in där ännu. Vi ska hitta Morgan. Eller Morgan Freeman. Där är Morgan. Nej, det var Hugo. Då måste vi ha War Scroll. Have you seen a war scroll anywhere? I'm embarrassed being a librarian. If you see it, please let me know where I repay you. Den står ju senare här, så antar där är Morgan. My name is Morgan, due to the certain circumstances I'm staying here, and you know Master Smut, I would surely like to see your face. You have an interesting voice. Excuse me, I've been blind since birth, but in fact, I see better than others. I can see a big sky behind your back. My life is in your hands. Så, get moose. Nu kör vi, game on. Om det varit, nu har jag inte koll på vad den där Chocobo-byn heter. Där hittar du även, om du pratar med en Chocobo där, så kan du få Chocomog-materian. Det är en så här röd materia har jag för mig, om du har pratat med alla chocobos där. Sen ska du dra genom träsket. Du kommer komma in genom en grotta och ut på andra sidan. Så det, tanken är att du ska rida över där. Ja. Ooh. What do we have here? Okej, vi kör lite free will. Får vi se hur det går då. Okej. Det är bra damage ändå på 95. Ah, du, det här var inget problem. Level 40. Du. Okej, vi sparar det här då. Det var bra XP här. Här ska vi grinda, känns det som. Lätt dödade och bara bra. Nej, det är ju, du kommer ju in första gången, då kommer du in från höger här för mig, du ser ju silon där. Sen går du mot, inte in i husen eller i stallet om man säger så, utan mot kameran. Så står det en chocobo till vänster där, pratar du med den så kan du få en chocomog-materia. Ganska värdelös materia ändå, men du kallar in en chocomog där. Så nu fick jag grabben, ja, men det är för att kunna fånga chocobo. Det här är ju en röd choco slash mog materia. Jag tror den heter så. Du kommer ju typ använda den och testa den någon enstaka gång och inte så mycket mer, om jag ska vara helt ärlig. Om jag ska vara helt ärlig så är det faktiskt så. Nu kommer alla folk som ser det här efteråt och söker upp. Vad fan pratar de om Final Fantasy 7 för? Och sen kan man, om man vill, när du väl har tagit över träsket genom få
full armor. Och genom grottan och det, då kan man faktiskt första, det är först då första tillfället för att kunna rekrytera Juffe till, kommer till ditt lag. Nu ska vi se här. Jag hade... Okej. Det är ingen som kan bära full armor. Ja, men då droppar du en på kager då. Jag vet inte hur stor den här grottan är. Men så länge det är bra XP, jag vet inte heller. Ja, ninjan ja. Hon, det är en sprallig ninja med typ kaststjärna. Damn. Jag kan säga att första gången jag spelade spelet, då rekryterade jag inte henne så tidigt, kan jag säga helt ärligt. Vi har en trappa upp där. Banshee! Måste vi kolla hälsan efter den här. Oh, skönt. För du kan spela igenom hela spelet utan att få Juffy, likadant du kan spela igenom hela spelet utan att få Vincent också. Så det är två karaktärer som man kan missa att inte ha med i sitt team. Men Vincent tyckte jag alltid var ett skön karaktär att ha med. Han är ju vampyr också. Så. Men det kommer längre fram. Du måste en bra bit in i spelet. Eller en bra bit till in i spelet innan det börjar närma sig att få tag i Vincent. Medicin skiter jag. Jag vill ha War Scroll och Window Rune. Haha, du ser! Tjena Chrissy! Jo tack, jag mår bra. Lite. Sista semesterveckan påbörjade, det är väl lite tråkigt sådär, men i övrigt så mår jag jättebra. Lite piggare idag. Flowing Crystal. Nu måste vi kolla item. Än vad jag var igår, för igår var vi på kolmården, så jag var lite tröttare igår. Idag är jag lite piggare, fick sova lite längre och allt sånt där, och inte varit lika aktiv som jag. Jo, jag har ju varit ute och rensat en satans massa ogräs grejer. Det är ju så med hus. Hur står det till själv då? Hur står det till själv då? Oh shit, nu håller jag på att hälla ut den lilla sista skvätten kvar. Jag misstänkte att trappan är dit vi ska. Det var det jag misstänkte, så därför avvaktar jag med den i det här spelet. Nu börjar vissa komma upp rätt bra i både level och hälsa här. Jag gillar det. Headgear. Okej, på något sätt så får jag en känsla av att det kanske ska ner. Så att då ska vi kolla trappan där borta innan vi kör. Men efter det är så pass bra ställe att grinda på här, så kanske vi dröjer oss kvar lite extra tills vi kommer ifatt XP-mässigt. Speedrun. Okej. Måste oss komma ihåg vart vi har varit sen också överallt. Nu har vi ju två vägar som vi inte har gått till ännu. 5000 bits. Det är typ en fight, det är inga pengar.
Frågan är om vi ska fortsätta neråt. Då känns det här kanske rätt väg. För där var en trappa neråt. Där borta var en trappa uppåt. Ja, jag tror vi ska backtracka lite här så att vi inte missar några item. För vi behöver ha alla items här inne. För att kunna... rekrytera folk. Det var ju... Jag beklagar. Det är sånt som händer. Sånt som händer. Saker och ting tar slut ibland. Det har hänt de flesta utav oss att blivit... att man har dumpat och blivit dumpad av kvinnofolket. Nu har ju jag en ganska snäll och pålitlig fru kan jag ju säga. Sedan många år tillbaka. Jag tror vi träffades 2010 någonting tror jag. Om jag ska vara helt ärlig. Så jag beklagar. Det är bara att tänka så här. Det är hennes förlust. Det är bara tänka så. Det är hennes förlust. Det är inte svårare än så. Det är hennes förlust. Men det är kul att du kommer in här och beklagar dig. Det gör du ju sig inte. Bara dela med dig. Jag tog nästan en tyst minut för dig. Nej, men det är tufft. Speciellt om man har känslor för någon och de inte besvarar det sådär. Det är tufft. Det är bara... det är livets gång. Så är det bara. Det är tufft. Ah, kul att höra. Det är det jag försöker göra. Försöka ha lite lättsam stämning här. Bortsett från Stupid då som kämpar med sitt Final Fantasy 7. Han börjar komma igång lite här nu. Han kommer känna sen att... vad heter man? Crimson Cape. Att Final Fantasy 7 kommer vara lite bättre. Nu. 182. Okej, då ska vi ta bort boots. Så. Då kan vi bort... har vi någon mer... gear på någon? Det har vi nog inte. Headgear. Så. Han sitter i bakgrunden och tjuvlyssnar hela tiden, Stupid. Kan inte säga någonting som man inte hör. Aldrig i livet. Vi försöker hålla. Varför jag spelar Cykoden är ju just för att det här är ett sånt här spel som jag vill... jag spelade när jag var barn och inte riktigt klarade det. Och därför kände jag att det passade väldigt bra här att köra det här, tyckte jag personligen. Att verkligen få städa undan ett spel som jag känner att jag har haft i backlog i alla år tills nu då. Och nu har vi en väg kvar att gå. Bra. Nu har vi back on track här. Hur långt är detta spel? Det står på How Long to Beat så är det inrapporterat att spelet tar cirka 20,5 timmar att klara. Ska man fånga alla karaktärer så står det typ 24 timmar. Jag försöker fånga alla karaktärer. Men jag har ju redan nu fångat, hur ska vi säga, 87 någonting av 108 karaktärer. Så jag räknar med att det här spelet kanske potentiellt tar under 20 timmar. Beror på hur fort det går. Hur mycket grottor det blir så här längre fram om man säger så. Hur långa de är, hur mycket random encounters man får. Så det är 20 timmars JRPG-spel. Så det här kommer jag förhoppningsvis hoppas att jag kanske blir klar imorgon. Escape Talisman. Eftersom jag spelar, det är inte bara en 2 timmars stream numera när man har semester, utan då blir det lite mer än 3 timmars stream. Jag brukar sluta vid 1 ungefär. Så då känns det som att om jag får ihop 6 timmar idag, 6 timmar imorgon, då är vi uppe runt 18 timmar när den här streamen började i speltid. Vilket då gör att vi potentiellt kan greja det här.
Det var bra, vad heter det? Grindingställe här. Warscroll, kan vi rekrytera honom. Nu ska vi ha Window Rune också någonstans ska vi hitta. Han som stod kvar inne i Clone Temple. Yay! Grattis, Stupid! Din första Chocobo. För att få den bästa materian i spelet, Knights of the Round Table, då måste man göra en ganska tråkig sak med massa Chocobos. För när du kommer till... vad hette spelstället nu? Kommer inte ihåg vad det heter. Ja, spelhålan i alla fall. Då där du kan satsa på hästar och det. Då ska du liksom träna upp hästar. Du ska para, eller träna chocobos. Du ska para chocobos. Du får en bättre chocobo. Du måste få rätt typ av chocobos och så vidare. För att få fram den bästa chocobon i slutändan. För att kunna rida på den ut. Och plocka upp då Knights of the Round Table som den heter. Ja, gold! Gold saucer. Det är en ganska jobbig process. Den är lite seg. Du kan inte para när du vill. Och sen blir det för lätt. Du bara springer på automatik. Det är väldigt drekt. Men det är klart värt det. Det är klart värt det. Knights of the Round Table är ju en häftigaste materian ever, typ. Nu är det Clone Temple, sen Garan Fortress, Necklord, Dragon Knight. Jag bara kollar ställen kvar här. Vi har inte supermånga ställen kvar, så jag tror att vi kan greja det här imorgon. Och då blir ju nytt, återigen ett nytt spel. På retro onsdag. Medicine. Silverlet. Fallout 4 är varvat. Jag varvade Fallout 4 på stream 10 där. Final Fantasy 8 Junk, eller får man behålla sin chocobo genom hela spelet? Den chocobo du har nu, den är kaputt. Direkt du kliver av den, kaputt, borta, finito. Längre fram så kommer du, när du väl börjar då typ träna chocobos och det, i Gold Saucer. Då har du samma chocobo sen genom resten av spelet, om man säger så. För då behöver du ha vissa chocobos för att komma till vissa grottor och vissa ställen i spelet, om man säger så. Som inte är mandatory, alltså inte obligatoriska. Så Fallout 4-streamen är ju färdig. Jag tänker inte köra någon mer sidequest och det, utan jag körde klart main story där. Så det spelet är klart. Jag ska stycka upp det till episoder bara. Jag har precis gjort klart alla episoder till Dark Souls 1. Så de kommer ju börja dyka upp imorgon då. Med jämna mellanrum framöver. Och samma sak som IC-koden kommer också styckas upp och göra det klart genom hela. Så att det går att titta på efteråt. Det är lite mer tittarvänligt format istället för en 3,5 timmars stream liksom. Men nu har vi börjat kommit upp i level. Nu får vi inte så mycket XP på varje level vi, på det, varje mobs vi dödar här. Okej, vi kollar första bästa här. Så nu kör vi Skill Rune. Oh no, don't give up. Vi har ju typ inte behövt antitoxin, så den stoppar vi bort då. Mega medicin, bra. Overload, don't give up. Nu ska vi försöka se här, har vi någon medicin som inte... Den droppar vi. Give up, yes. Medicin 3, medicin 6, där, medicin 3, där. Ljus, bam. Jag vet att det finns mer att göra i, vad heter det, Fallout 4 om man börjar köra alla sidequests och grejer. Men jag är ganska nöjd med. Det stod just i spelet. Ja, att du hoppar av den så blir du av med den.
Men längre fram i spelet så kommer du kunna ha precis det. Ditt, den för alltid, forever ever. När du börjar köpa typ stallplatser och grejer, då kan du kalla på den eller något sånt där. Kommer inte jag för mig det, du kommer typ längre fram efter Gold Saucer eller någonting tror jag också. Sen nu efter... Vänta nu, vi plockade upp här. Window Rune, nu måste jag kolla här. Jag tyckte att jag hade kollat upp Window Rune. Window Rune, nu ska vi se. Window Rune. Cave of the Past. Treasure. Vi är i Cave of the Past. Okej, anta att vi ska vidare. This must be what the old man warned us about. Don't get too close to it. No problem, don't worry. Star Dragon Sword. He who awakens me be cursed. What? Det här känns inte bra. Vänta nu, vänta nu, vänta nu. Oh. Damn, hoppas vi inte torskar bort här nu möjligheter här. Nu ska vi se. Det finns secret passage. Det står här, most of the items aren't all that important, but before you approach the Star Dragon Sword, make sure you have found the Flowing Crystal, det har vi. The Window Crystal har vi inte. Ja, vi får spela om här. Avbryt. Så. Attans! Vänta, du säger, du fattar inte, du råkade gå ut från stället med den döda Solon-prylen.